vågar jag flyga den. Vi gifter oss där utanför en helikopter och så åker vi helikoptern. Det sjukaste var att jag trodde att helikoptrar började flyga när de ska åka upp. Att de bara står och så åker de på raken. Det är den bilden jag alltid haft att man kommer göra när man ligger. Men inte den jag, utan då börjar jag åka upp en liten bit. Sen så vinklar den sig framåt. Kollar ner marken och sen tar jag så framsätet. Det är bara glas mellan mig och marken. Och det går skit. Kommer dö. Helikopter eller... Pompomorna, slangbällan, gör allt. Battle, and it's over!
den här gången i Gunfighters. Förloraren får möta vinnaren där borta mellan Stig och Gunfighters. Och vinnaren i den matchen går till Gunfighters. Det är sista matchen. Så det är ett par matcher kvar. Du vill inte vara kvar här. Jag är ju typ sugen på att gå hem och supa, men det fick inte jag göra igår. Sen så kom jag hem och så var ju tanken att Kimmy skulle komma. Så tänkte jag att om Kimmy kom när det var en tid som kan bli härlig. Men det blev bara jag och Andreas som spelade. Jag har en massa konstig sprit här som jag vill att det ska passa ut. Finish this. Kanske för det.
Hejdå!